Tjena, välkommen till Över ett glas denna andra advent. Vinterblås från Stigbergets. Det tyckte jag väl passade bra. Jag har issues med stilen, men ska vi göra som... Hej du! Gör som sist att vi tar och tänder nummer två här. Sådär! Söndag och advent. Då kör vi helt enkelt. Aj. Rauchbier helt enkelt. Står på julölshyllan. Är väl lite smutsigt glas också. Nu skiter jag i den, orkar inte gå och byta. Står på julölshyllan. Jag kan väl tycka kanske att en rauchbier inte är det mest optimala som julöl egentligen. Men jag älskar ju rauchbier per se. Så att står den då på julölhyllan så säger jag väl att det är julöl helt enkelt. Jag har dessutom hört av många att den ska vara riktigt trevlig. Ja, svart som sig bör. Ordentligt potent skum. Rökigt, charkuterier. Det är ungefär så, ja. Det är sällan det kommer fram jättemycket andra toner ur en rököl än rök och charkuterier då typ. Så att det är väl ungefär det. 32,90, 5%, det är lite lagom. Nej men jag är jävligt sugen på rauchbier. Tja! Ordentlig rökighet. Sitter länge, potent, bra rökt. Det är inget fel på den här. Ska du ha? Nej. Ni vet om man ska läsa bolagets smakprofil och står det i massa andra saker. Det är rökör. Det smakar rökigt och lite... maltigt rostat. Det är ungefär det. Det andra det kan man hoppa över. Antrapsnittet ligger på 3,17. 5800 ratings. Och som jag tänkte. Jag tycker kanske inte det är en optimal julöl. Till maten vill jag ha något lite lättare egentligen. Sen kan man sitta efter maten till något godis eller någonting. Då kanske den här passar bättre. Ja, det finns ju många bra julöl som passar då. Men den här också kanske. Men den här tar nog udden av mycket. Men den är trevlig. Ska jag sätta ett betyg? Ja, det är väl klart jag ska göra det. Vad sätter vi då? 3,17 är snittet. Är det bättre än det? Ja, det tycker jag. Jag gillar ju Rausch. Som sagt var issues med att... ja, nu har jag sagt. Ja, 3,8 helt enkelt. Jag säger det. Och nu... stänger ni av om ni inte vill höra Stigberget själva om den här. Dels stapplig engelska, lite pretto och sen lite ännu mer stapplig engelska om ingredienserna. Det står faktiskt om humle och grejer här, minns jag. Så nu blir det stapplig engelska här denna andra advent. What this does it even mean? Vinterblås, winter smoke, winter flare, winter sparker, winter puff or smoke. Ja. One thing we all can agree at winter means winter, the rest is up for debate. Ungefär så. It's a Swedish wordplay, kan man säga. Ja, ungefär så. We thought it was important to brew a little compliment to the seasons. Our winterblås Rauchbier is a smoky ode to the darker days of the year. Rauchbier's not a Rauchbier without beechwood smoked malts from Bavaria. And we've blended these with some darker malts for the extra roasted bitterness and added diamond and tetnag hops from Germany for a little herbal complexity. Det kan väl kanske inte jag riktigt plocka, utan rökigheten tar ju oftast över en sån här, så är det ju. To round it off all, it's a smoky winter delight, a vinterblås if you will. Förvisso sant. 3,8 sa vi va? Vinterblås på er denna andra advent. Tjingeling! Thank you.